Jack Pagan heter jag. Skriver spoken word dikter och är låtskrivare. Och mitt projekt heter alltså Agartha. Jag tänkte läsa fyra texter för er. Och den första är den första texten som jag skrev till mitt musikprojekt som då heter Skuggteatern, som ni vet är Agartha. Och den är viktig för att i mitt skrivande, i mitt låtskrivande och till viss del i min poesi så har jag en återkommande symbol, vilket är en pappersstjärna som dyker upp lite här och var. Och det här är den första texten som heter Den första pappersstjärnan. Jag kom hit precis när natten tagit slut. Och gryningen har nu helt och hållet slagit ut i ett snölandskap med blicken ibland moln. I en längtan efter att vinter ska bli vår. Molnen är lätta och himlen är deras bjälsäng och jag står vid kanten till en ändlös gräsing. Jag ställer ner min väska och tar långsamt av skorna. Fäster blicken på ängen och kliver upp på den barfota. Det snötäckta gräset och dovt solsken. Jag räknar mina andetag och räknar mina fotsteg. Men har tappat räkningen på antalet dagar. Och har tagit mig hit utan kompass eller karta. Har ingen uppfattning om datum eller väderstreck. Men varje steg på vägen har varit fjäderlätt. Jag har varit förvånad över säkerheten inför valet av ryckning vid varje vägförgrening. Det finns ingenting här som stör min framfart. Jag är helt ensam i ett öde landskap. Bara snöklädda träd i en avlägsen skog. Mina fotsteg stiger i nyvaken sol. Och jag känner hur tvivlet långsamt försvinner. Likaså kylanden är borta med vinden. Det ser ut som att molnen har somnat i himlen. Och jag stannar upp nu när jag kommit till mitten. Jag sätter mig ner och börjar leta i min väska. Plockar fram ett origami papper och en penna. Jag har kommit så här långt. Men är långt ifrån framme och med blicken bland molnen sätter jag pennan mot pappret. Jag ritar notstreck och tecknar en G-klav. Häller vatten från en termos och sänker några teblad. Sitter stilla och räknar andetagen. Och börjar sedan vika en av tusen pappersstjärnor. Kom hit, precis när natten tagit slut. Och gryningen har nu helt och hållet slagit ut. Jag sitter stilla och räknar andetagen. Och börjar sedan vika en av tusen pappersstjärnor. Tack. Det var alltså en låttext. Nu tänkte jag läsa en text som har varit en låttext från början, haft en jäkla massa olika former, som heter Tapeta Lucida, men som jag nyligen skrev om till en spoken word dikt istället. Och jag borde kunna den utan till, även fast den är ganska ny. I ett liv var du en konstnär. Självlärd bar du din kreativitet under din hud. Samma kreativitet som har hemsökt din familj genom generationer som ett spöke i deras ansiktsdrag. Dina motiv var enkla. Ett kaotiskt mönster utav nakna grenar från ett förvrängt träd. Du sa att du växte ur ett familjefoto och att varje penseldrag tände smärtgränsen. En gång hittade en vän din pensel som du hade gömt under din madrass. Du sa att det var en säkerhetsåtgärd mot plötslig inspiration. Ett färgstänk över dina sängkläder. Du gömde din konst i skam. I ett annat liv var du en kirurg. Som med en steril skalpell och en stadig hand extraherade den mörka massan från djupet. Du kände pulsen i bröstkorgen. I ett liv var du en kartograf. Din uppgift att så precis som möjligt avbilda världen. Tunna svarta linjer följde kusten. Du lärde dig att kartlägga sektioner och att dra gränserna. Du lärde dig att här är du. Och på andra sidan av dina svarta streck var resten. Du avbildade världen som du såg den. I ett liv var du en arkitekt. Du ritade hus med en distinkt avsaknad utav hemkänsla. Vägrade inkludera fönster. Sa att inom de här vikarna ska tystnaden fylla rummet. Och du älskade sprickorna i fasaden. I ett liv var du isen över en sjö. Dansande människors skenor rispade långsamt upp dig. Ingen visste vad som fanns under. Ytan krackelerade. I ett liv var du fängslad. Dömd för att ha stulit andetag. Skissade du på en flyktväg. Nu är det bara blekta minnen. I ett liv var du en författare. Med en skakig handstil skrev du bara dödsannonser. Ingen kunde läsa dem rätt. I ett liv var du en kompositör.
Dina verk präglades av dissonansen när dina melodier skar sig mot de underliggande ackorden. Dina stjärnsdrag blev toner under dina nordstreck. Det var ett vandrande rekviem. Och i ett liv var du himlen, vars sommar slets upp. Och ett regn på 37 grader föll som en eftertext. Vad vi gör när vi har satt våra händer i rörelse har en förmåga att märka oss. Som en underskrift på att vi äger oss själva. Våra handlingar kan sätta spår i oss. Som ett kodspråk. Och ditt stavade ut ett rop på hjälp. Och jag skulle ge dig himlen tillbaks hel igen. Bosätta ditt hem med den tryggare uppväxt. Jag skulle tina isen med mina bara andetag. Om jag hade fått dig att inse att din hud inte var en målarduk. För i det här livet var du bara 13 år. När du gång på gång skar upp din hud. I att försöka förstå vem du var. Och varför du förtjänade det. Ska köra en till som också är en slamdikt. Jag har tävlat en del i spoken word. Senast vi gick in i finalen i Stockholm Poetry hade en massa tävlingar inför SM. Och det här är en av mina tävlingstexter som jag bara heter Hem. På en eftermiddag i sensommaren tar någon ett val. Han står framför en spegel och andas simma över sitt ansikte. Skriver tre bokstäver i andetaget och ser på medan det avtar. Processen av att packa ihop sina ägodelar känns som ett försök att fånga ett ring för att pussla ihop ett hav. Av någon anledning tar han med sig sina dörrnycklar. Han kommer att glömma bort hur steget ut i lägenheten kändes, men kommer att summera minnet i en fras. Du kan ta fågeln i boet, men aldrig boet i fågeln. När en 16-åring faller ner i definitionen av hemlös förhåller han sig till det som ett ägarbevis på sin frihet. Med den känslan avtar när telefonsamtalet från socialmyndigheten kommer som ett hösttecken. På mötena sa hon, eller hennes förnamn istället för mamma. Men hans handläggare bara sa, du är för välanpassad för att få hjälp här. Så han skrev brev till sig själv. Om hur han hade rivit bort tapeten och hittat en karta inristad i väggen. Där missbruk var en riktlinje mot ett övergivet hus. Inredd med en pall och en snara. Och där bitar av en uppväxt fortfarande ligger kvar i flyttlådor. Han skrev om hur han försökte injicera familjereceptet på trygghet. Med en dörrnyckel rakt in i armväcket. För långt tills att han såg Gud. Men vaknade i en kall lägenhet med två nyckelhål i sina handflator. Han skrev, men när de återvände med ett mottagare saknas, insåg han att en adress gett de sista av de 12 stegen mot ett uppvaknande. Som en väggarna lika ödsliga som fågelbord i hans hjärta sträcker han sig till en utgångspunkt. Inneboende hos en vän, två soslägenheter, mer tid spenderad på andra soffor än i en egen säng. Alla dörrar som öppnas och stängs här börjar kännas som vingslag. Och det handlar inte om bostadsbristen. För vem fan vill ha en lägenhet när man glömde bort att packa ner förmågan att bygga ett hem. För väl anpassad för att få hjälp. Han vill veta vart han ska någonstans så gärna. Att han skulle låta någon rista in en karta i hans hud. Om det ledde honom till fyra väggar och ett tak där han kunde se sig själv i spegeln. Utan att känna sig som en inbrottstjuv i sin egen trygghet. För du kan ta fågeln ur boet, men aldrig boet i fågeln. Hur mycket regnar den samlar blir det aldrig ett hav. Bara vattenpölar där hans reflektion påminner honom om varför han flydde. Så när hemlängtan kommer som gryningen till ett återfall borde han vara tacksam över att minnet av hennes ansikte skapar en solförmörkelse. Hårda ensamma madrasser. Hjärtat evakuerar modet. Hatet eskalerar medans himlen ersätter marken. H-E-M. Tre bokstäver som punkterar varje andetag som en nyckel genom hjärtat. Och han vet att så länge han förhåller sig till en hemadress som en sandsäck kommer han aldrig lära sig att trygghet till en stor del består av självrespekt. Men ett par år senare tar en nu helt annan människa ett val. Ett val som orsakar ett världshav av brev om lugna andetag att det regnar över honom som en skugga av barmhärtighet. Han kommer att minnas precis vart och varför valet tas. Och med samma händer som en gång grävde fallgropar i ömhet letade de över pianot. Och han kände sig till slut som hemma. Framför ett mixtativ. Tack. Superkul att få vara här och att ni lyssnar.
från scenen. Några frågor på det? Nej. Jag tänkte läsa en sista sak som heter Fjärilsdansen, som också är en låttext. Och om ni gillar det ni hör, mina ord, så gå in på Facebook och så kan ni söka på Skuggteatern Musik, för att jag har inte döpt om sidan än, men om ni gillar den så kommer ni att hitta rätt snart massa musik där med mina texter, och då förhoppningsvis bland annat den här texten som är Fjärilsdansen. Jag sträckte ut min hand i den långsamma vinden för att möta någonting som jag önskar fanns. Plötsliga vingslag fångade blicken när en fjäril landade i min öppna hand. Hon sa, du får inte sluta din hand, för jag måste leva fritt och kunna njuta av allt. Hon sa, du får inte hålla mig kvar, för du måste lita på att jag kommer tillbaks. Hon sa, mina vingar kan omfamna himlar och ta mig igenom alla våldsamma vindar. Hon sa, om du vill så kan jag bjuda till dans. Så jag sa, tiga i silver men att ljuga i svart. Finns det något du inte vågar berätta? Önskar du att mina tårar var nektar? Hon tände en låga men jag slöt mina händer, och när vingslagen avtog så ströp jag den elden. Kanske hela vår historia var ett ärligt misstag, men ingen kan se effekten av en fjärils vingslag. Och nu för tiden vaknar jag upp med en fjärde på min kudde, och jag ser en fågel med en nyckel i sin näbb. Men när jag reser mig upp så lyfter den direkt. Ibland saknar jag henne så mycket att jag skäms. Ibland saknar jag henne så att jag hatar mig själv, när jag tänker på att fågeln har skapat ett hem. Jag plockade kvistar från ett visset träd och byggde sitt bo i närheten av kusten. Jag drömmer om vingslag, och varje dag så vaknar jag upp med en fjärde på min kudde, och jag behöver nyckeln som fågeln bär på, för båda mina händer är fastlåsta. Och jag bär mina kedjor längs strandkanten och försöker dyrka upp dem med kompassnålar. Men nu ska jag följa min egen karta, glömma dig och aldrig se tillbaka. Jag kommer gå klädd som en fågelskrämma och försvinna för att aldrig någonsin återvända. Och jag hoppas att du hoppas att jag är ensam på vägen. Och jag ska skriva ett brev med en penna och fjärde där jag säger, ska jag vara ärlig? Älskling, du är ingen jävla fjäril. Tack. Wow.